Jag tycker det är så bra ordning med. Vi kan Joakim, Johan, Nami. Varför är du så liksom angelägen om att det ska gå så långsamt det bara går? Är det det jobbigaste? Ja, jag kan tänka mig. Måste kolla igenom det sista. Championship MMA comeback. Du har fått den rollen. Starka känslor att sitta här. Ett jobb i administrationsansvar. Här kommer jag smitt lite sanning. Spir lite sanning, kolla. Då tar man ansvar för sin sanning också. Jag kör en temat till. Jag vet inte riktigt varför jag lärt mig dina... Nu är det när du har fått dem. Nej, men dem var såhär... Det var verkligen såhär. Sean Shack. Jag tänkte jag vinner ändå. Så nästa match så vann han igen. Vilma. Vänta lite, det här stämmer. Jag gör någonting fel. Och så vann jag tre matcher i rad på AK. Jag kommer tillbaka med att jag tyckte att han var färdig. Ja, jag ska klocka. Till och med
Ja, det är ingen idé om man kan inte göra det. Jag kan tänka mig det är nice, vet man bara så kommer sig inte. Jag skulle vilja säga ett nice packspel, bara käka lite gott. Det är inte mat. Aha, okej. Du ville även med för att slakta mig. Make a point. Jag har inte sett på mig som att han togs. Statement. Jag såg en skön bild, det var en sån här schackbräda. Istället för vanliga schackbräser så hade de sån här BG. Så frontraden var white belt.